där istället en annan finländare, Västerås Ville Sirén, gjorde det enda målet. Bättre snurr på Nieminen i andra perioden. Här spelar han fram pucken till Mattias Ölund. Och Lars Huttig styr in 1-1. Så powerplay för Luleå, Nieminen igen. Och Mattias Ölund igen. 2-1. En ledning Västerås kvitterade. Och sedan gjorde Alexej Salomatin 3-2 för gästerna. Resten av matchen kan liknas vid veteranhockey. Inget tempo och inga tacklingar. Det blev 4-2 till Västerås genom Paul Andersson. Men Jishikucha reducerade. Och med 18 sekunder kvar att spela gjorde Thomas Holmström 4-4. Och Mika Nieminen, han vann poängligan tack vare sina 2 assist ikväll. Och här är kvällens resultat. Sista omgången AIK Modo 5-2. HV71 Brynäs 5-3. Leksand Djurgården 6-0. Luleå Västerås alltså 4-4. Och Malmö Färjestad 8-5. Djurgården vinner alltså elitserien 1995. Regerande svenska mästarna Malmö tar andra platsen och Luleå blir trea. Annars inga tabelländringar efter den här.